Jøni. Og Jøni. Har ni fått noe mat i dag? Er ni fine? Har du brottat ner Ludvig? Jeg vet jo ikke om han skal hete Ludvig, men han ligger der i alle fall. Hej mor. Hej mor. Han är så söta. Och där har vi Åke. Han sätter sig där uppe. Det är Åke. Åke! Och där var du, lille du, Kalle. Lille Kalle. Och där borta har vi lilla Klara. Det är lilla Klara. Ja, ni är så söta. Så fina mammas bebisar.